Tjenare, tjenare, välkommen till ett fis! Rudy Lou! Idag, kära vänner, så tänkte vi göra någonting som alltså har varit efterfrågat väldigt, väldigt länge på vår kanal. Vad ska vi göra för något, Doris? Q&A! Alltså, vi ska då göra en Q&A där vi då kommer svara på era frågor. Men att vi är ju då Let's Feast, alltså man kan ju inte bara sitta här och svara på frågor liksom. Så vad ska vi göra, Doris? Vi ska få i oss världens starkaste nudlar samtidigt som vi svarar på era frågor. Jajamän, vi gjorde ju då ett prank för ganska många år sedan på konstiga bloggen där vi åt världens starkaste nudlar. Det var gånger två. Det var gånger två. Nu har de kommit ut med en liksom, ja förresten, det var ett prank vi gjorde på konstiga bloggen. Han fick ju harakiri korv i sina nudlar, men i alla fall de nudlarna var gånger två. De här, Doris, hur starka är de? Gånger fyra. Och så här ser förpackningen ut, och som ni kan se där uppe så står det faktiskt mala. Och mala på spanska betyder liksom att någon är ond, alltså en ond person. Oh. Elaka chilifrukter. Exakt. Det här kommer bli väldigt spännande. Och jag känner att det här kommer att sätta en liten touch på våran Q&A. Det kommer liksom spicea upp lite, om man säger så. Det här kan jag då säga för övrigt är nudlar jag klickade hem. Ja. När jag var så sur den här gången i videon, kom ihåg det. För ett tag sedan Doris satt jättesur för hon skulle betala sig till. Hon köpte nudlar för typ 400-500 kronor och råkade lägga till en nolla på slutet. Så det varit några tusen för mycket där, men allting varit löst sen. De skickade tillbaka grejen. Och för övrigt, vi har letat i flera år efter dessa nudlar, men vi har faktiskt hittat en hemsida som säljer här i Sverige. Ja, för att jag har tidigare beställt på eBay. Och då kostar de så här typ, vad kan det vara, så här, typ 50 kronor för ett paket nudlar liksom. Verkligen asdyrt, men vi har hittat en svensk leverantör. Ska vi verkligen säga vart man kan köpa dem? Alltså det är ju så här, säger vi till alla er nu, då kommer de inte att sluta. Då kommer inte vi kunna köpa mer, och vi älskar de här nudlarna. Ja, men vi måste ju berätta. Okej, jag tror den heter thaibutik.se. Vi lämnar länk i beskrivningen, det är absolut inget samarbete. Vi har betalat fullt pris för de här. Men vi tänker så här, att om alla ni som vill ha de här starka nudlarna går in och beställer, då kommer det självklart ta slut, det kommer det. Men om de ser att folk faktiskt vill ha det, så kommer de beställa in mer och ha det liksom kanske större sortiment och så vidare. Ja, de har redan nu ett jättestort sortiment med alltså starka nudlar, olika sorters. Jag har klickat hem, alltså jag klickar hem nästan allt de hade. 600 spänn handlar de. Alltså, de har jättemycket olika nudlar, starka nudlar, vanliga nudlar, olika konstiga smaker på nudlar, lime alltså, smak och massa allt. Jättemycket spännande. Men kära vänner, nu kör vi igång med våran Q&A. Då har vi då värmt upp eller kokat upp ett varsitt paket av de här världens starkaste snabbnudlar. Och du kan berätta vad som finns inuti i så här paket när man tar och öppnar upp här. Inuti så får du ju den här mega starka såsen med elaka chilipeppar. Alltså den är hemsk, den är så hemsk. Doris som brukar käka den här som är gånger två, alltså typ som vanligt så här. Och jag har ju liksom kommit av med det starka på senaste tiden. Jag avlever alltså, jag avlider. Alltså herregud, jag kan knappt prata för jag är så nervös nu. Och sen är det även typ lite så här grönsaker eller vad fan det är. Typ lite så här torkad sjögräs och lite. Och hur man gör de här nudlarna är då att man kokar upp nudlarna i vatten. Sen häller man av allt vatten och häller på tallrik och så tillsätter du den starka såsen. Oh, herregud, jag vet ju hur starkt det här kommer att vara. Det här är sinnessjukt. Just det, jag ska bara säga en sak också. Som ni redan vet så tog jag ju hem massa nudlar och jag tänkte så här, tycker ni om det här? Att vi sitter och käkar starka nudlar, så har jag massor här. Som man liksom... Som vi kan käka och vi kan, ni kan ställa fler frågor och sånt. Och det här är då den första. Och sen finns det även den här som är spicy gånger två. Och sen är det ju den där som är spicy gånger fyra då. Och den här är rätt häftig. Det här är nudlar som du ska göra kallt. Det är kalla, det ska ätas kallt. Det är såhär ice time. Vad häftigt. Men ja, vill ni se fler såna här videos när vi testar på olika av de här nudlarna, så kan ni göra så att ni bombar tummen upp knappen. Och då kommer vi göra det. Här har jag då öppnat mitt så här grönsakspaket som ni kan se. Så det ser inte så jättefräscht ut, men så här liksom, vi tar och sprinklar på lite här och så. Ja. Oh my god, jag fick en liten slick på tungan. Är det starkt? Alltså jag skojar inte. Då häller jag i alla fall på det här nu då. Den här starka såsen. Jag kan visa här hur det ser ut, alltså det är sinnessjukt. Hur smakar den egentligen? Alltså det smakar ju så här chili, men typ det är lite sojaktigt ändå. Ja, det är ju kycklingsmak. Aha. Tror jag. Står inte det här på förpackningen. Alltså. Hot chicken flavor. Så det smakar ju kyckling, men det är ju... ni ser ju vad svart det är. Alltså hur... tusan ska vi lyckas äta det här, Doris? Och hur tusan ska vi lyckas svara på frågor samtidigt som vi äter det här? Jag har en sån här öppnad ifrån en annan nudelpaket. Det är bara lite sjögräs och sånt, så jag tänkte jag dunkar i den här. Ja, det blir ju inte mindre starkt i alla fall. Nej. Vi har även förberett här lite, lite lök och lite bambuskott med stekt lök
och majs. Som vi då hällt på lite soja på, men jag tänkte att det kan ju alltid bli så lite extra matigt och gott om man har på lite sånt här med. Så jävla tradigt att bara äta nudlar annars. Ja. Och en liten varning till alla er där ute som vill testa det här och väl lyckas äta. Alltså jag skojar inte när jag säger att det svider, ni vet vart, dagen efter om man säger så. Det gör verkligen ont på riktigt alltså. Skärthålet. Men ja, idag ska vi då ha en liten Q&A här, ta och mysa lite. Ni lär känna oss, vi lär känna er lite genom att läsa era frågor så där och bara liksom umgås och ha det allmänt bra. Fast ska jag vara helt ärlig så känns det lite som jag skjuter lite på det. Alltså, det här, jag känner ju, det luktar ju så fruktansvärt starkt här. Okej, då kära vänner, då tar vi och kör igång här. Och första frågan kommer ifrån Bellis privata Insta. Kommer ni tillverka fler ungar i framtiden? Och alltså, jag kan... Det är starkt. Ja, jag ska ta. Alltså, vi känner oss ju färdiga med barn. Fan! Vi skaffar ju nyss då Greger. Och vi känner att vi är färdiga med barn. Det kommer inte bli några mer fler barn. Ja, jag ser det! Jag dör! Vet du hur ska detta gå? Nej, alltså vi är färdiga med barn som sagt. Vi känner att det är färdigt nu. Våra barn håller äntligen på att liksom bli stora. Och vi känner att det är dags för oss att liksom ge 100% fokus på dem. Istället för att bara skaffa nya barn hela tiden. Vi har ju trots allt 3 barn så det räcker. Doris, nästa fråga! Hur mycket pengar lägger ni ner på saker i månaden? Nej, hur mycket pengar lägger ni på saker i månaden och på vad? Alltså jag kan säga så här att man tjänar ju ganska bra på YouTube, det gör man. I alla fall vi gör det. Men alltså, minst, ja vad ska man säga, kanske 50-60% av alla våra intäkter går faktiskt tillbaka till kanalen. Mm. I form av bättre utrustning, i form av, alltså till exempel varje gång vi bygger någonting. Eller gör liksom en så här galen video. Så tycker jag att vi kan beställa hem nudlar för 500 kronor. Eller vi kan köpa hem delar bara för att bygga en enda liten skaparvideo som kostar typ 1000 spänn. Mm. Så alltså väldigt mycket pengar återinvesterar vi i kanalen. Men ja, annars bränner vi mycket pengar på mat skulle jag säga. Mm. Oh, gud vad starkt. Här fick vi en fråga, vad är det bästa med YouTube? Och jag skulle nog säga det bästa med YouTube är nog era fina kommentarer, era feedback skulle jag nog säga. Ja. Vad skulle du säga? Detsamma. Mm. Men alltså, nudlarna, de var ju otroligt sjukt starka. Men de är såhär, det är ju som de här billiga snabbnudlarna man köper på Willys för 3 spänn, såhär Eldorado-grej. Det är liksom såhär... Ni får ursäkta om jag är svårt att prata, men det är såhär lite tjockare nudlar och liksom det känns mer kvalitet, om jag måste säga. Herregud, alltså det är sjukt, det är starkt. Det bygger också när du slutar äta. Mm, men det är ändå gott, eller hur? Mm. Alltså, som till exempel harakiri-korven, den är ju bara stark. Den är inte god någonstans, men det här smakar ju ändå gott. Kolla in den här tuggan! Mm. Mm. Om ni skulle köpa en annan hund, vilken ras skulle det vara? Älskar ni er bäst, vi älskar er också. Jag skulle nog säga en till engelsk bulldog. Ja, nej men alltså en annan ras. En annan ras? Mm. Det är svårt. Fransk bulldog. Mm. Mm. Men alltså helst av allt skulle jag vilja skaffa en engelsk bulldog. Då liksom Greger kan få en kompis. Men eller i framtiden om vi kanske avlar honom och får en valp. En avkomma från Greger då. Ni kunde spå in i framtiden och få veta sanningen om er själva, er framtid och ert liv. Vad skulle ni vilja veta? Jag kan säga att jag skulle inte vilja veta någonting annat. Nej. Alltså säg framtiden, skulle jag till exempel kunna få veta att när jag ska dö så kommer inte jag vilja veta det. Alltså säg att du får veta att om en månad kommer du dö. Alltså visst, man kanske skulle uppleva mer och sådär. Ja men det skulle bli sånt jävla stressmoment bara. Jag skulle inte vilja veta det här ärligt talat. Det är liksom go with the flow, tot som det kommer, det blir som det blir. Nästa fråga Doris. Vad är ert favoritland? I love Sweden! Ja. Jag gillar Sverige. Alltså det är borta bra men hemma bäst, så är det verkligen. Alltså till exempel när vi var i Kap Verde nyss. Det var fint, det var vackert, det var varmt. Men alltså bara som en sån här självklarhet till exempel. Går man utomlands, alltså typ i Kap Verde på en restaurang. Här i Sverige så förväntar vi oss en viss standard när vi går ut och äter. Mm. Vi vet att det är good shit, det är bra kött, det är liksom man blir trevligt bemött i restaurangen. Oftast i alla fall. Och liksom du vet det är såhär, det är bra kundbemötande, det är bra mat och sådär. Medan om du till exempel går i Kap Verde, du vet inte vad du får. Plus att många där, väldigt, väldigt, väldigt många tyvärr, var inte så trevliga. Nej. Alltså såhär, väldigt otrevligt kundbemötande skulle jag säga. Men det kanske är för att de är trötta på turister. Men ändå, jag tycker att är man trött på turist ska man inte jobba på turistort. Det tycker inte jag. Nästa fråga Doris. Varför opererade Doris bort sin piercing i kinden? Det gjorde jag själv hemma. Jag har inte legat under en stor operationskniv i en operation. Men du har använt en riktig skalpell och opererat ut den. Skar ut den. Vi fick några kommentarer från folk som skrev att du har då opererat. Hon har inte opererat. Nej. Inte hos doktorn kanske, men
hon tog ju fortfarande en kniv och en skalpell och typ skar ut värsta köttbiten för att få ut det. Det var i alla fall för att den höll på att växa utåt. Jag har haft jätteotur med mina dermlankers. Att de, ja, de vill inte, de vill liksom, de, kroppen stöter bort dem. Jag har haft jätteotur med mina näspiercingar också. Alltså, och istället då för att de ska få växa ut och det blir ett fult är det, så tänkte jag att nej, men då kuttar jag ut den istället, så kanske det läker ut lite snyggare. Eller läker ihop lite snyggare. Ja. So that's why! Vad skulle ni göra om ni var de två sista på jorden? Ja, vad skulle man göra? Lalla runt. Jävlar vad du svettas. Ja, ja, det är sjukt. Vad ska vi göra? Leka Bear Grylls. Men alltså, det beror ju på helt liksom, hur man menar om jorden har gått under. Alltså såhär, säg att alla människor i hela världen dör av ett virus och det bara är kvar. Såhär typ lite zombieaktigt kanske, fast utan zombiesar. Jag skulle nog flytta i utomlands till något varmt land där du hittade det finaste huset jag kunde hitta och bo där och sen sakna igen på våra barn typ. Ja, och vilka är era bästa vänner? Ja, där skulle jag nog säga Konstiga bloggen och Carl Fredrik Alexander Rask. Vi skålar för vänskapen. Alltså ni får ursäkta oss, men alltså om ni bara visste hur svårt det är att prata. Så det är bara så här, svettet rinner och magen gör ont. Vi kanske inte visar det, men alltså det gör verkligen ont. Det brinner i mun och det brinner i bröstet. Vi försöker liksom köra vidare, men det tar emot, det tar emot. Om ni inte jobbade med YouTube, vad skulle ni ha jobbat med då? Vad skulle du ha jobbat med om inte för YouTube då? Undersköterska, jag älskar det jobbet. Och jag skulle då varit lagerarbetare i en frys. Hade jag nog fortsatt jobbat med om inte YouTube hade kommit in. Varför säger Doris alltid tudelu i varje video? Alltså, det är bara en grej som jag bara... Vi har massa såna här sjuka saker som vi gör i våra videos. Och fråga oss inte vart de kommer ifrån, för det vet vi ärligt talat inte själva. Nej. Som till exempel, tjenare tjenare, välkommen till Let's Feast. Och Doris tudelu. Alltså det är någonting som bara kommit. Vi är såna människor liksom på fritiden som vi är på YouTube. Och vi gör och säger såna här konstiga saker. Och det har liksom fastnat. Som våran senaste grej till exempel. Vad ska de göra om de vill ha mer här? Bumba, tummen upp, knuppen. Hej, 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 hej. Och såna där grejer, det bara liksom kommer naturligt. Vad heter ni och barnen i mellannamn? Vad tycker ni är en sån... Ja, jag tycker ni är en sån fin och mysig familj. Tack så jättemycket! Jag heter Christian Alex. Jason heter Jason Alex. Ja. Och Cataleya heter Leontina Cataleya Mercedes. Och jag heter ju då Natasha Doris. Alltså det är många som inte vet det, men anledningen till att jag kallar Doris för Doris är det inget hittepå. Hon heter Natasha, men du heter Doris i mellannamn. Mm-hmm. Och så du heter ju Doris, och därav Doris. Här var en väldigt bra fråga. Antingen blir 90 år gammal men inte lycklig, eller 70 år gammal men lycklig. Jag skulle säga 70 men lycklig alltså, lätt. Ja, men även fan, du blir 90 gaggig och gammal. Och olycklig, finns ingen poäng med. Gillar ni gröt? Nej. Hoppa fallskärm eller bungee jump? Fallskärm har jag gjort. Bungee jump. Bungyjump! Ja. Fallskärm är bättre. Nej. Då hoppar du med någon som vet vad de gör. Nej. Hoppa bungyjump och du bara okej, hoppa och hoppa, ja, så att det kan snöra. Jag skulle ju dö vilket som alltså. Det skulle jag tycka vore kul, jag skulle vilja hoppa fallskärm. Men jag skulle nog bajsa på mig om jag hoppar, men jag skulle hoppa. Det är många som undrar hur vi träffades. Vi träffades via bilddagboken. Hette de förr i alla fall, jag vet inte vad de heter nu, det är en hemsida. Man skulle kunna lägga bilder som en bilddagbok typ. Och vi träffades där och sen så träffades vi i verkligheten. Och så var vi vänner och sen var vi ihop. Och sen fick vi barn. Folk undrar varför vi har valt just de namnen vi har valt till våra barn. Alltså jag skulle nog säga att ja, Jason, varför då? Du kan berätta Doris. Jason är ju efter fredag den 13. Ja. Där fick vi namnet ifrån. För att jag tyckte att det här namnet var fint, men även så visste jag att Hoffa Kaos hade en son, eller har en son som heter Jason. Och jag tyckte det var så himla fint, jag bara åh, jag vill också ha ett barn. Och sen älskar både jag och Hoppa och vi, alltså. Ja, Jason. Jag har till och med för mig att jag frågade Hoppa Kaos om det var okej. Ja. Att vi döpte vårt barn tillsammans som hans. Alltså visst, man behöver absolut inte be om lov. Vi känner ändå att vi vill ge den respekten. Så vi frågade om lov, och det var okej. Och därav kom Jason. Och sen har vi då Cataleya. Cataleya är då en orkidé. Men många tror att våran Cataleya är döpt efter låten av Jireel Cataleya. Det är helt fel, för våran Cataleya föddes innan Jireel gjorde låten Cataleya. Och om ni tänker efter i den, när han sjunger liksom, hon kallades för Cataleya Colombiana. Mm. Colombiana är en film, där då Cataleya är en lönnmördare. Mm, den är... Oh! Jireel har ju då gjort en låt om en film, och vi har ju döpt Cataleya ifrån den filmen. Oh. Och det är på den vägen, men Cataleya tycker det är jättefint namn. Mm. Och på tal om barnen, de är på dagis just nu, och därav att de inte är med. Får äta starka nudlar med oss liksom. Ja. Vill ni fortsätta med YouTube-livet ut, eller vill ni börja jobba med något annat? Alltså det här är en svår fråga.
Men jag måste ju fortfarande säga att YouTube är en väldigt bra väg in i allting. Alltså, liksom lyckas man på YouTube, då kan man ju börja med musik, du kan göra kläder, du kan gå vidare till skådespeleri, TV, film, alltså det blir så pass mycket. Och jag känner att jag älskar att jobba med YouTube. Och jag vill gärna fortsätta göra det så länge som det går liksom. Så länge ni vill fortsätta kolla på våra videos så kommer vi fortsätta leverera videos som vi gör. Och sen har vi fått frågan vilka YouTubers vi tycker är sämst samt vilka som vi tycker är bäst. Alltså jag kan säga det att sämst, jag tycker nog inte illa om någon sådär, ärligt talat. Alltså visst det finns det, man kan gilla för YouTube-kanaler olika mycket, men jag tycker inte illa om någon. Det kan jag inte säga att jag gör. Nej, det gör inte jag. Och heller. Alla är bra på sina sätt, alltså oavsett vad fan de gör. Dramakanaler, ja men de är säkert jättetrevliga IRL så här. I verkligheten, ja. Tror jag med. Och sen våra favoritkanaler, det är så svårt för vi kollar på så pass många och vi känner så pass många liksom. Jocke och Jonna, det är hela YouTube-huset, Clueless, Rastfarsan, alla, Moa, Gustav och Hanna, grannen Alex, vi känner så pass många och vi är så pass bra vän med de flesta att liksom, det är väldigt svårt att välja vem man tycker är bäst. Vi tycker de alla är bra helt enkelt. Ja. Är det starkt? Som fan. Det har börjat faktiskt börja lägga sig lite på mig. Jag fick dricka typ en liter mjölk, men jag börjar känna mig liksom lite bättre. Men vi älskar alla. Ja. Ja, ja. Vill ni helst ha hus eller lägenhet? Alltså det är en svår fråga. Jag personligen tycker om att hyra. Så som vi gör nu. Alltså visst det är skönt att äga, men kolla ett exempel nu. Till exempel Jocke och Jonna. Alltså det är jättekul att äga, men det kommer så pass mycket mer ansvar till. Och det är så pass mycket mer som kan gå fel. Alltså sen är det absolut skönt att äga någonting. Absolut, det kan jag köpa. Men att till exempel går kylskåpet sönder för oss nu, då ringer vi hyresvärden. Dagen efter så kommer de med ett nytt kylskåp. Och liksom det, för smidighetens skull så tycker vi det är smidigast att hyra. Men sen vill inte vi hyra en lägenhet bara för det. Vi tycker om att ha så här som vi har nu, en utegård. Så kanske hyra ett radhus och någon gång i framtiden, vem vet, kanske köpa ett radhus. Men det är ett väldigt stort steg och det är väldigt, väldigt svårt att veta också, som man inte köper grisen i säcken och ja, det är jättesvårt, det är ungefär som att köpa en bil typ. Om ni fick resa vart som helst, nu, snart, ja. Vart skulle ni vilja resa då? Jag skulle åka till USA, jag har alltid tyckt USA var så häftigt. Nej, jag vill åka till Thailand. Ska vi åka till Thailand? Vi drar. Ska vi det? Vi drar. Alltså det är någonting med oss kära Jorika, det är att vi är så sjukt impulsiva så det finns inte. Alltså allting går att lösa om man har rätt inställning i livet. Och vill du göra någonting, och men kämpa och gör det du vill. Alltså vi säger, fast vi åker utomlands. Det finns ingenting som håller oss direkt fast i Sverige. Alltså såhär, visst vi har våra barn och Greger och sådär. Men Greger, vi har liksom mormor där. Hon är jättebra hundvakt, han har det hur bra som helst. Så han lider ju inte. Ricky, det är det som är svåra att få ledigt från skolan. Det är typ det enda som liksom typ håller oss tillbaka lite. För att det vi försöker göra nu är att Jason kommer börja i 6 år nu efter sommaren. Och från och med i år så är 6 års obligatorisk. Och det är då att de måste gå. Så därav försöker vi passa på att åka utomlands och ta ledigt så mycket som möjligt från dagis nu innan Jason börjar i 6 års. Sen har vi en fråga här, vad våran största rädsla är. Och där förlora våra barn måste jag säga. Det håller jag med. Och dig. Och dig. Ja. Ja. Det är våran största rädsla. Men kära jordekrigare, vi känner att vi har käkat färdigt här. Doris, hon är inte så jättestor i maten, men du klarar av att äta starkt alltså. Om det bara gick att beskriva hur starkt det här var. Så ni kan göra så här om ni vill testa. Absolut inget samarbete, men vi har lämnat länk i beskrivningen. Så kan ni också köpa hem de här nudlarna och se faktiskt hur sjukt starka de verkligen är. Och är du lite yngre så köp några nudlar som inte är lika starka. Jag tror personligen att de kommer få slut på deras lager direkt. Jag vet många, många vet det, undrar vart de är ifrån och har gjort som jag beställt på eBay. Ja, och nu går vi ut med det här öppet till alla. Så om du vill köpa de här nudlarna, passa på att göra det. Men kära vänner, vi hoppas ni tyckte den här Q&A var underhållande. Om de gjorde det, Doris, vad gör de då? Bomba tummen upp, klappen! Hej, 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 hej! Men kära vänner, det var allt för oss den här gången. Precis som vanligt, tryck på den här knappen. Jag gillar och delar. Det var allt för oss den här gången. Hej då!